av Rikskonferensen 2015. Vi ska först få ta del av en undersökning som har publicerats idag, och det är ju en tradition att vi får resultaten redovisade för oss här på Rikskonferensen i Sälen. Och det är den nationella trygghetsundersökningen som Brå svarar för, och den som ska dra resultatet av denna undersökning som ju blev publicerad nu är Erik Wennerström som är generaldirektör för Brå. Varsågod Erik, ordet är ditt. Tack så mycket, kära konferensdeltagare. Sedan 2006 så gör Brå årligen en mätning av tryggheten och brottsutvecklingen, eller brottsutsattheten, samt förtroendet för rättsväsendet i landet. Det här är en undersökning vi gör på ett omfattande snitt av befolkningen. Vi vänder oss till 20 000 personer i åldrarna 16-79 år, utvalda av Statistiska centralbyrån för att ge ett statistiskt korrekt snitt av befolkningen. Och jag tänkte börja med att visa hur utvecklingen beträffande otryggheten och oron för brott ser ut i vår senaste mätning. Sedan mätningarna börjar 2006 så minskar otryggheten i landet. När vi säger otryggheten så använder vi oss av ett klassiskt mått för att mäta trygghet respektive otrygghet. Det vill säga, känner du dig trygg när du går ut kvällstid i området där du bor? Och om vi tittar på mätningarna som vi har gjort genom åren så ser vi en utveckling. Vi kan se den hos männen i samhället. Hur det minskar inledningsvis för att sedan plana ut från 2010. Ser vi på kvinnorna i samhället så ser vi även där en minskning inledningsvis och hur det planar ut efter 2010. När vi ser skillnaderna mellan män och kvinnor så kan vi ju samtidigt konstatera att för kvinnornas del så innebär det en minskning från en oacceptabelt hög nivå till en lägre oacceptabelt hög nivå. Vi går från var tredje till var fjärde kvinna i landet som känner sig mycket eller ganska otrygga eller inte går ut i området där man bor om kvällen. Förutom otryggheten frågar vi också om man känner oro över brottsligheten i samhället i stort. Och här kan vi se att den oron följer otryggheten. Den minskar fram till 2011 och planar ut i stort sett. Kvinnorna demonstrerar en större grad av oro. Men skillnaden är inte lika stor mellan män och kvinnor som beträffande otryggheten. Och kurvorna följer varandra ganska väl som vi ser. Vi mäter också oron för att utsättas för specifika brottstyper. Och här använder vi oss av tre olika brottstyper. Bostadsinbrott, stöld och skadegörelse på fordon och oro för överfall och misshandel. Om vi ser på de här tre olika kurvorna över perioden som vi mäter, så kan vi konstatera beträffande bostadsrelaterade inbrott en minskning över mätperioden. Den är inte stor, men det är ändå en minskning. Ser vi istället på oro för stöld och skadegörelse på fordon, det vill säga den blå kurvan, så kan vi se en ganska drastisk minskning. Och det är ju fullt förståeligt med tanke på att under den tid som vi utför de här mätningarna så har det skett en teknisk utveckling som gör att det är helt enkelt bra mycket svårare att stjäla bilar, att stjäla från bilar idag än vad det var för 8 år sedan när vi började mäta. Vi kan också se beträffande överfall och misshandel en ganska tydlig minskning över mätperioden från 15% ner till 10% över 8 år. Varför ser det ut så här? Ja, det är ingenting som den här nationella trygghetsundersökningen besvarar. Men vi kan se
hur det samvarierar med några andra resultat som jag tänkte visa för er. Det börjar med brottsutvecklingen. Och själva brottsutvecklingen är siffror som vi redovisade för 2 månader sedan, medan övrigt är nytt här. Vi delar upp brottsligheten i brott mot person, mot enskild person och egendomsbrott. Och ser vi på de 2 olika typerna av brott så kan vi även här notera en minskning över mätperioden. En minskning bortsett från brott mot enskild person där vi kan se hur kurvan går upp under det sista året. Men här ska jag säga att det här behöver inte vara ett trendbrott. Det behöver vi siffror från ytterligare 1 år för att se om det verkligen är. Beträffande egendomsbrott så är minskningen tydligare. Vi ser också till om på andelen män och kvinnor som tror att antalet brott har ökat kraftigt i samhället under de senaste åren. Då kan man konstatera att hur det än ser ut i realiteten så tror en majoritet, över 60% av befolkningen, att brottsligheten ökar. Men frågar vi om man tror att den ökar kraftigt så ser vi att den andelen minskar ganska rejält och att män och kvinnor följs åt ganska ordentligt. Det vill säga, det här är andelen av befolkningen som tror att brottsligheten ökar kraftigt. Och den minskar. Den minskar med uppåt 20%. Det här är en faktor som samvarierar med upplevd trygghet i landet. En annan samvarierande faktor med tryggheten, det är förtroendet för rättsväsendet. Frågan vi ställer är, har du förtroende för att rättsväsendet gör sitt jobb på ett bra sätt? Här kan vi se, om vi ser på hela rättsväsendet, så kan vi se en uppåtgående trend som planar ut på en väldigt hög nivå. Det är ganska precis 60% som har ett högt förtroende för rättsväsendet. Om vi bryter ner det i delar av rättsväsendet så kan vi se att polisens förtroende skuggar den generella trenden för rättsväsendet. Det är på samma höga nivå. Ju längre vi sen går in i rättskedjan, i de olika momenten i en brottmålsprocess, så kan vi se att det uttalade förtroendet minskar. Trenden består, den följer sig håller sig ganska konstant. Att förtroendet minskar en sanning med variation, det är snarast så att människor helt enkelt är indifferenta. Det är få människor i landet som har en egentlig uppfattning om till exempel kriminalvården. En intressant aspekt av det här tycker jag är den här bilden som till förstone kan se lite rörig ut. Men det här är förtroendet för rättsväsendet i olika åldersgrupper. Den här är spännande för den är lite kontraintuitiv. Man skulle kanske vilja tro att vi får större förtroende för rättsväsendet ju äldre vi blir. Men det är väldigt konsekvent tvärtom. Om ni följer den blå första stapeln så kan ni se att det är det yngsta skiktet av befolkningen. Och det är konsekvent för alla delar av rättsväsendet där vi har det absolut största förtroendet. Låt oss se på en sista faktor, en faktor jag kallar polarisering. Som jag nyss nämnde så är de flesta som inte har uttalat förtroende för rättsväsendet indifferenta, det vill säga de har ingen uppfattning. Men vi mäter också den andel av befolkningen som har ett uttalat lågt förtroende för rättsväsendet. Fram dem allihop. Vi kan se här också att den här andelen av befolkningen under
en stor del av mätningarna så minskar den här andelen. Men från 2011 kan vi se någonting som vi vågar påstå är ett trendbrott. Det vill säga den andel av befolkningen som har ett uttalat lågt förtroende för rättsväsendet ökar i andel. Här kan vi också se något intressant, och det är att spridningen mellan rättsväsendets olika delar är betydligt mindre än bland befolkningen i stort. Summa summarum, vi konstaterar över den 8-årsperiod då vi har genomfört trygghetsundersökningarna att det är en minskad otrygghet och oro för brott i samhället. Vi konstaterar också beträffande brottsutvecklingen och utsattheten för brott att det är en positiv utveckling, det vill säga det är färre som utsätts för brott under ganska konstant under 8 år. Vi kan också konstatera att det finns ett ökat förtroende för rättsväsendet, hela rättsväsendet och de olika beståndsdelarna. Och det här är en kurva som ganska väl följer tryggheten i samhället. Men vi kan också se att vi har en ökande polarisering i uppfattningen om rättsväsendet och förtroendet för rättsväsendet. Vad är det vi ser här egentligen? Jag skulle vilja säga att det är ett slags temperaturmätning utav en viktig del av hur rättsstaten och samhällskontraktet fungerar i landet. Det handlar om trygghet, förtroende, trygghet av att finnas här och förtroende för de som har i uppdrag att värna tryggheten. Den trygghet som vi kan redovisa säger ingenting om rädsla för specifika hot, sådana hot som vi har talat om här under rikskonferensen. Men jag tror att det är korrekt att säga att det är ovanpå den allmänna trygghet som vi kan redovisa som också medborgarnas reaktioner på specifika hot och händelser hamnar. Det här är grunden som avgör hur det enskilda landar på något sätt. På samma sätt så menar jag också att det vi ser här, det är det allmännas förtroende för rättsväsendet. Ja, det är också det förtroendekapital som behövs när polisen, säkerhetspolisen, andra tjänster behöver allmänhetens stöd och hjälp i olika insatser. Och därför tror jag att den här bilden är väldigt viktig. Tack så mycket. Tack så mycket, Erik. Det där måste man väl ändå säga är väldigt upplyftande siffror. Ja, det är upplyftande siffror. Jag tycker fortfarande att det är lika skrämmande varje år när jag ser den stora skillnaden i den upplevda otryggheten mellan män och kvinnor. Eftersom vi vet att de som egentligen drabbas och utsätts för brott framförallt är yngre män och inte de äldre kvinnorna som är mest rädda, eller? Ja, man ska nog inte se det som att det är irrationellt upplevd otrygghet. Det finns en rationalitet i det hela. Den typ av brott som unga män borde vara rädda för är framförallt misshandelsbrott. Den typ av brott som både yngre och äldre kvinnor, som är de två mest otrygga grupperna, är rädda för att utsättas för olika former av överfall och sexuellt våld. Och konsekvenserna för individen utav de olika formerna av brott är nog väldigt olika. Ett slagsmål i en krokö är obehagligt och kan ge svåra men. I de flesta fallen så är det ett blåmärke. Konsekvenserna för en äldre kvinna att få sin väska ryckt, ramla i kull, bryta lårbenshalsen, det är någonting garanterat livsavgörande. Så jag tror det finns en rationalitet i hur den här otryggheten upplevs också. Vad kan man göra där då? Jag tror framförallt att ser vi åldersfördelningen i förtroendet för rättsväsendet och dessutom bryter ner det på män och kvinnor, så kan vi se där det finns en hög grad, en grupp med en hög nivå av otrygghet
och en grupp som samtidigt har ett lågt förtroende för rättsväsendet. Där finns det saker man kan göra. Och vilka är det? Där man ser dem? Ja. Jag vet ju att ni bryter ner statistiken ännu mer. Ja. Mm. Jag nämnde just en sån grupp. Det kräver olika former av information till olika delar av samhället om de risker som man faktiskt de risker som man utsätts för. Mm. Vad du beskriver, eller vad den här undersökningen ändå beskriver, det är att det finns någon typ av en grundläggande vardagstrygghet, skulle man kunna säga. Va? Att vi litar på att polisen fungerar och att de är schyssta och gör vad de ska. Vi har ändå ett högt och gott förtroende för domstolar och så. Hur påverkar den här typen av händelser som vi har sett i Paris och den här typen av dåd som vi såg i Sverige, där det var en självmordsbomb som tack lov inte tog någon annan med sig, men hur påverkar detta våra upplevelser av trygghet? Kan det få någon effekt på den här, eller kommer den här vardagstryggheten att bevaras? Ja, vad vi har kunnat se under de här 8 åren, det är att den upplevda tryggheten påverkas nästan inte alls utav enskilda händelser, även om de är nog så fruktansvärda och dramatiska. Det ger nästan inte avtryck alls i våra mätningar. Det är klart, jag kan inte säga hur det skulle se ut om en sån här undersökning gjordes dagen efter en stor händelse. Det är möjligt att det skulle kunna få genomslag. Det kanske skulle vara fullt representativ. Det är möjligt att det skulle vara så. Men jag tror att även här finns en rationalitet i sättet att besvara frågorna. Och det är kombinationen med förtroendet för rättsväsendet. Även om händelsen som, och dådet som inträffar är fruktansvärt, så om man ser att de rättsvårdande och brottsbekämpande myndigheterna agerar, ja, då hotas inte den allmänna tryggheten över tid. Mm. Vi ska återvända till de här myndigheterna alldeles strax och ska säga stort tack för att du kom hit, Erik Wennerström, och vi ser fram emot fortsatta undersökningar. Tack så mycket. Vi gör dem tack. Ja, mina damer och herrar, jag vet att när vi inledde den här konferensen under söndagen så var det ju rätt tuff dag. Det var ju ganska mycket hot som vi pratade om, och vi inledde naturligtvis med att prata om attentaten i Paris. Och vi hade sedan en rad omständigheter i vår omvärld som upplevs som skrämmande och hotfulla. Och jag måste tyvärr säga att vi kommer sluta hotfullt också. För vi ska titta på lite nya hot mot Sverige och vad det är som pågår. Och vi ska göra det med en väldigt kvalificerad panel. Men jag ska först be att få hälsa Anders Thornberg välkommen upp, generaldirektör för Säkerhetspolisen. För Anders, nu har det ju gått några dagar sedan de här förfärliga attentaten i Paris. Vad är det vi vet mer idag? Låt mig först bara slå fast att nej, som chef för säkerhetstjänsten så är det ju fruktansvärt, och man blir helt bedrövad när man möts av sådana här händelser. Men det är en verklighet som vi måste leva i. Och man tänker särskilt på offren naturligtvis på alla olika platser, och polismännen får sätta livet till. Men jag tänker också på min kollega, chefen för den franska säkerhetstjänsten, den franska polisen. Det är tyvärr hot som vi måste möta och som vi måste vara beredda att möta. Vi har hört inrikesministern säga det också, den bistra sanningen, att vi måste vara beredda på att det kan inträffa. Vi gör vårt bästa som vi kan hela tiden för att det inte ska inträffa. Men vi har en förhöjd hotbild i Sverige, vi har en förhöjd hotbild i hela världen, där det tyvärr finns individer som är beredda att begå sådana här fruktansvärda attentat. Mm. Men vad gjorde ni på Säpo? Vad gjorde du när du fick höra de här nyheterna? Satte ni igång en process då, eller sa ni att det här är ändå en situation som ingår i det här förhöjda beredskapsläget? Man kan säga att vi står nästan på tå redan på Säkerhetspolisen eftersom vi har ett förhöjt hot. Men när det här kom in så har vi speciella grupper på Säkerhetspolisen som jobbar med terrorhot. Och de började jobba naturligtvis för att se om det kan påverka Sverige på något sätt. Men vi har också en internationell desk, så vi tog kontakt med våra kollegor runt om i världen. Man ska ju vara försiktig med att störa fransmännen för mycket inledningsvis. Men vi såg till att vi hade resurser så vi fanns där. Vi började titta, vi fick ganska snabbt frågor och uppgifter, så vi började arbeta med dem och vi tittade om vi på något sätt kunde hjälpa fransmännen. Men framför allt, vad betyder det här för Sverige? Vad innebär det här? Vad kan vi göra? Vad händer den närmsta tiden?
Många frågar ju sig en del av de här attentaten begås utav människor som har helt och hållet flugit under radarn. Det är svårt att identifiera dem, det är så alltid lätt, de har kanske inte varit exponerade, de kanske är självradikaliserade och utför den här typen av dåd. Men när det gäller de här bröderna som låg bakom attentatet på tidningsredaktionen, så fanns de ju faktiskt på radarn. Hur kunde det vara att man missade dem? Vi vet ännu inte exakt hur mycket de fanns på radarn. Det har sagts i tidningsuppgifter. Jag vet att en av dem hade funnits på radarn mer än andra. Det visar på problematiken. Det är väldigt viktigt att man är säker på vad man pratar om. Vi har haft så många som, vi säger att det är 130 stycken nu som har åkt till Syrien. Och det kan vara så många som upp till 300 som har åkt dit också. Vi vet säkert att 40 kommer tillbaka till Sverige. Det kan vara så många som 80. Och i Frankrike har man betydligt högre siffror än vad vi har. Men man har motsvarande problematik. Vi måste ju gå igenom. Vi tror inte att alla som kommer tillbaka eller alla som reser eller andra som finns också. För vi får inte glömma ensamvargar eller andra. Det kan vara annan extremistiskt våld också. Det behöver inte bara vara islamistiskt våld. Vi måste hålla koll på dem. Och man kan vara aktuell i olika omgångar. Vi är ganska träffsäkra på säkerhetstjänsten runt om, och jag vill påstå att vi har ganska bra koll. Men naturligtvis så kan individer vara på radarn och försvinna från radarn också. Man kan inte övervaka allt och alla, det går inte. Och tyvärr då så händer det här i Frankrike. Jag vet att du varnar ju väldigt, väldigt tidigt, och du har ju varnat under många år här på Folk- och försvarskonferensen för den här typen av våldsbejakande extremister som reser iväg och deltar i terrorhandlingar, lär sig bli krigare, kommer till hem och kan applicera det här. Men frågan är, vad är det ni har resurser egentligen att följa? Du säger att ni vet rätt väl vilka de här är, men man har ju svårt att massövervaka eller bevaka dem hela tiden. Vad är det för instrument som står till ert förfogande? Vi har ganska bra instrument. Dels har vi lagstiftning, men framförallt jobbar vi förebyggande. Det får inte hända, de här attentaten. Vi använder oss av underrättelseverksamhet. Vi har samarbete med utländska underrättelse- och säkerhetstjänster. Mina kollegor som snart kommer upp här också, Gunnar Karlsson från Must och Dag Hartelius från FRA, de hjälper oss att spana utomlands så att vi har en bra bild. Vi gör en hotbildsbedömning tillsammans vad det kan innebära för Sverige. Och när individerna är i Sverige så kan vi då också starta förundersökningar, åklagarleda sådana och använda olika tvångsmedel. Så att vi har ganska bra med resurser. Det är bara det att det ökar, mängden ökar. Så att vi har också efterlyst alla goda krafter från samhället för att hjälpa till. Och vara förebilder. Det är inte bra att det är säkerhetspolisen som kanske är den första och den sista man träffar om man ska ut och resa på sådana här verksamheter. Och vi är väldigt glada för att det är många som har reagerat. Sen förra året tycker jag att det har hänt mycket, och nu ser vi satsningar också på ett bra samarbete med Mona Sahlin och föra ut kunskapen. Vi ser förebilder. Jag har hört idag i media hur en imam trädde fram och berättade hur han har hjälpt till att övertala två unga män att inte åka. Det tycker jag är bra. Det är bra att vi pratar om de här sakerna. Ni bedriver ju en verksamhet som per definition egentligen är lite grann att när ni är lyckosamma så är det ingen som upptäcker det eller märker det. Och när ni misslyckas så får det totalt katastrofala följder. Mm. Jag vet att du har nämnt här att, eller det har nämnts i alla fall, att ni ska avvärjt åtminstone två stycken allvarliga attentat under de senaste 1,5 åren. Vad kan du berätta om dem? Inte så mycket mer, för då kan vi avslöja vilka metoder vi arbetar med. Men det finns en del missförstånd att man tror att man är framgångsrik och man har fällande domar. Och då har man ju ett fullbordat attentat. Det skulle ju vara katastrofalt. Vi ska kunna klara det också om det inträffar. Men vi har uppgifter av vår uppdragsgivare har talat om för oss att vi ska klara det förebyggande och avbryta det innan. Så ibland avbryter vi innan man kommer till en påbörjad brottslighet. Så vi har också fått legala instrument. Vi har signalspaning man kan ha innan så man inte får använda en brottsutredning. Vi har inhämtningslagen där vi kan kartlägga individer och se hur de gör. Och sen har vi preventiva tvångsmedel som vi har fått permanenta också. Det är ett krångligt ord, men det betyder att vi kan lyssna innan ett brott är konstaterat. Men man är ändå ganska nära en brottslig misstanke. Och det bestämmer vi inte själva på säkerhetspolisen. Utan vi går till en åklagare som går till en domstol som ger oss tillstånd att lyssna. Och det är ett effektivt medel. Det finns ju faktiskt ett brott, ett attentat som ni lyckades avvärja och som har blivit publikt och som där ni har kunnat berätta lite mer. Och det gäller en parallell faktiskt vad som hände med Charlie Hebdo, nämligen det här planerade attentatet i december 2010 mot Jyllandsposten, där svensk och dansk säkerhetstjänst samarbetade. Kan du berätta lite om det? Hur fick ni tipset utav detta och vad gjorde att ni faktiskt vågade låta de här männen åka ända till Köpenhamn beväpna i bil?
slutet hade förmodligen blivit samma som i Frankrike om de hade lyckats vid det fallet. Och det var genom vår underrättelseverksamhet, och exakt hur vi fick tipset det kan jag inte berätta, för då avslöjar jag dels sekretessbelagda uppgifter, men jag kan också underlätta för en angripare. Men vi upptäckte ett antal individer i Sverige som höll på med något. Vi övervakade dem i 2 månader, 24-7. Vi upptäckte så småningom, genom att vi hade tillstånd att bugga deras lägenhet, att de skulle åka till Jyllandsposten och ta livet av så många som möjligt som arbetade på den tidningen. Vi kontaktade våra danska kollegor. Det var åklagarlett. Vi var intresserade också att få dem så nära brottet som möjligt. Men det var många och långa diskussioner hur nära vi skulle släppa dem, hur de skulle kunna åka och vilken kontroll vi hade på det här. Och efter 2 månader, jag tror det var den 28 december, mitt i julhelgerna, då hade vi Bryggargatan, vi hade upplevt också, så reser de till Danmark, tar in i en lägenhet som vi kände till i förväg, där danska polisen hade buggat, och där säger de på natten vad de ska göra. De har en bil med vapen och allting. Men då hade ni följt den där bilen, den hade kört en hyrbil ända från Stockholm och kört genom hela Sverige, när hade följt den och ni hade kunnat tappa bort den. Vi hade kunnat tappa bort, men vi hade väldigt god kontroll. Men vi hade väldigt tuffa diskussioner också. Jag var väldigt lättad. Jag var en av dem som var kommenderingschef när de passerade den svenska gränsen och kom över bron. Och sen var jag oroad hur det skulle gå för danskarna, men då släppte vi vårt ansvar lite. Hur släppte ni över? Hur lämnade ni över till danskarna då? De var med oss hela tiden. De fanns i Stockholm och sen var de med under resans gång. Det här var ju en samoperation. Men ni följde inte med över bron? Vi följer med sen i utredningsarbetet. Nej, men vi har olika territorier. Man kan följa med. Vi har laglig rätt att följa med. Man säkerställer att man har fått kontakt, sen släpper man. Mm. Och du säger att hade det här attentatet blivit verkligt så hade förmodligen konsekvenserna kunnat bli lika förfärliga som de blev i Frankrike nu. Det är ju ett av problemen som vi har, det är de här våldsbejakande extremisterna. Vi har en lagstiftning som är på gång. Vi hörde inrikesministern nämna att den kommer komma under året, en utredning som ska tillsättas. Men det här med våldsbejakande extremister är ju inte de enda säkerhetshoten vi har. Jag ska be att få hälsa välkommen upp på scenen också till Gunnar Karlsson, som är generaldirektör eller chef för Försvarsmakten MUST, och sen också till Dag Hartelius som är generaldirektör på FRA. Men om vi tittar på lite andra hotbilder, Anders, än just de som har dominerat den senaste tiden, vad är det för någonting ni arbetar med då på Säpo? Nej, då vill jag prata om en annan del av vår verksamhet och beskriva lite hur situationen i Ryssland och Ukraina kan påverka vår nationella säkerhet. Jag skulle egentligen vilja börja i Sverige. Det finns drygt 15 länder som har representanter för sina underrättelsetjänster här i Sverige. De flesta av de här länderna deklarerar sin underrättelsepersonal till oss, och det sker en samverkan. Bland annat jobbar vi mycket med att bekämpa terrorister tillsammans, så det är vi skyldiga att göra också. Men det finns också länder som har personal som de inte deklarerar. Och vi menar på att ett 10-tal länder bedriver olaglig underrättelseverksamhet i och mot Sverige eller mot svenska mål utomlands. Och de samlar då på olaglig väg in information om svensk politik, EU-samarbete, ekonomi, teknik, vetenskap, om försvar eller flyktingar. Och det finns också statliga aktörer som försöker påverka vårt politiska beslutsfattande, köpa upp svenska företag för att få tillgång till information och teknologi. Och sen några år tillbaka har vi då pekat ut några av de värsta länderna, och det är Ryssland, Kina och Iran som tillhör de länderna som spionerar mest i Sverige. Och det största underrättelsehotet mot Sverige, det utgör Ryssland. Och det ryska spionaget mot Sverige, det är mer omfattande än vad allmänheten känner till. Säkerhetspolisen har en erkänd och stolt tradition att bedriva kontraspionagearbete. Vi har aldrig lagt ner det trots att kalla kriget varit över. Vi vet att den civila underrättelsetjänsten SVR, den militära underrättelsetjänsten GRU och säkerhetstjänsten FSB är centrala verktyg för den ryska statsledningen. De tillhandahåller underrättelse om förhållanden i utlandet och i Ryssland. Och de har uppdrag att påverka genom påverkansoperationer, precis som vi har hört här, och desinformationsspridning. GRU speciellt är en del av den ryska krigsmakten, och de har funnits i Sverige sedan 30-talet. Och de finns här idag. Vi observerar nu, som alltid, hur GRUs inhämtning i Sverige är direkt kopplad till den militära förmågeuppbyggnaden. De har bland annat i uppdrag att köpa utrustning som omfattas av embargo eller hemlig. Syftet är att öka den tekniska nivån inom de ryska väpnade styrkorna. Och vi har på senare tid stoppat försök till anskaffning av exportlicensbelagda produkter. Liksom alla underrättelsetjänster så försöker de också värva agenter, utföra dataintrång och bedriva signalspaning. Det pågår hela tiden, och man bedriver även operativ verksamhet i terrängen runt om i Sverige.
GRU följer svenska militära övningar och samövningar med andra länder. Och de intresserar sig också för militär, polisiär och annan personal under utlandstjänst. Och vi berättade i våras att Ryssland har ökat sin underrättelseaktivitet i Sverige i samband med Ukraina-krisen. Och vi pekade på att de ägnar sig åt militär planläggning. Intentioner som kan ligga långt fram i tiden och inte innebär något omedelbart hot mot Sverige. En liten kort i Ukraina också, för det är inte bara till Syrien, Irak och Somalia som svenskar har rest för att delta i strider. Vi bedömer att drygt 30 personer har rest till Ukraina och att 5-8 av de här tillhörande vitmaktmiljön har rest för att ansluta sig till ukrainska förband. Och liksom de personer som återvänder från Syrien så följs Ukraina-resenärerna upp på olika sätt för att vi ska kunna bedöma deras avsikt och förmåga att begå ideologiskt motiverade brott när de kommer tillbaka till Sverige. Och självklart är det så att inte alla som återvänder från striderna, vare sig det är i Syrien, Ukraina eller andra länder, att de har med sig någon attentatsavsikt. Men vår och alla europeiska säkerhetstjänsters utmaning är att hitta dem eller den som kan komma att utföra terrordåd. Precis lika viktigt är det för oss att hitta den som begår spionage och skydda det som måste skyddas för landets säkerhet. Och med andra ord så saknas det inte utmaningar för oss på säkerhetstjänsten. Har ni de resurser ni behöver för säkerhetstjänsten? Vi har goda resurser på säkerhetstjänsten, men man måste alltid fundera på vad det innebär. När det ökar så får man föra en dialog med uppdragsgivaren om man har rätt resurser och man får diskutera vad man har för lagliga instrument. Vi bedömer att vi har goda resurser, men vi har mycket att göra. Det här med att det förekommer ett spionage där man försöker komma över tekniskt känslig kunskap, att man försöker komma över företagshemligheter, det vet vi har pågått hela tiden. Men du nämner också nu politisk spionage, hur tar det sig uttryck? Det finns speciellt utbildade underrättelseofficerare som är inriktade mot politik. Att de vill gärna veta vad det finns, vad ska Sverige inta för positioner i EU-förhandlingar. Just kommer svenska regeringen ställa sig i olika sammanhang. Försöker de hacka sig in i Anders Ygemans dator till exempel, eller hur ser det ut? Jag är övertygad om att de skulle vilja, om de skulle kunna, men där ska vi se till att vi har tillräckligt bra skydd så att inte man ska kunna göra det. Ja, det låter betryggande. Tack så mycket, Anders. Då ska vi gå över till Gunnar Karlsson på MUST då, för ni utgör också en väldigt, väldigt viktig del när det gäller att förebygga stävja hot, och ni samarbetar ju också som Anders nämnde här nära med Säpo. Berätta vad är det ni gör, vad är det för hot ni ser och framförallt Ja, för det första kan man säga då att den här beteckningen nya hot kan ju leda tanken fel. De hot vi talar om här nu, främmande underrättelsetjänst, cyberhot, påverkansoperationer, är ju inte hot som vi eller någon annan upptäckte häromdagen. De har funnits där ett tag de också, men de förändras och vi måste hänga med i den utvecklingen. Det är snarare det handlar om. Det är också viktigt att komma ihåg att vi har ett spektrum av hot som vi enligt min uppfattning inte kan kosta på oss lyxen att välja bort något av dem. Och det finns alltid en risk att man fokuserar på ett i taget. De finns där allihop och de hänger ju dessutom delvis ihop med varann. För att då knyta tillbaka först till det som Anders Thorberg talade om, underrättelseverksamheten i Sverige, så har jag bland annat rollen att vara Försvarsmaktens säkerhetschef och kan ju konstatera att vi har precis samma bild där. Försvarsmakten är utsatt för underrättsinhämtning från främmande makt. De är intresserade av vår förmåga, de är intresserade av våra avsikter. De försöker komma över information om våra tekniska system, om våra anläggningar, om vår personal. Och de gör det med hela underrättelsetjänstens spektrum av metoder. Klassisk underrättelseinhämtning med mänskliga källor, men också genom att försöka utnyttja de möjligheter som ny teknik medger. Och det här är någonting som vi hela tiden måste vara väldigt uppmärksamma på. Är det din bedömning att detta har ökat? Ja, jag håller med om att det har ökat. I takt med att spänningen i närområdet har ökat så också intresset för vår verksamhet ökar. Dessutom så blir ju Försvarsmakten i vissa avseenden mera aktiv. Och det påverkar ju också hur vi måste agera för att skydda våra egna skyddsvärden. Mm. Men sen har vi som utrikesunderrättelsetjänst också en roll att spela i kampen mot terrorismen. Dels så bidrar vi med att bygga upp kunskap om de utländska terroristorganisationer som har förmåga eller avsikt att hota eller skada Sverige och svenska intressen. Och sen jobbar vi i väldigt nära samarbete med Säpo med att följa sådana individer som kommer från Sverige och som är aktiva i de här organisationerna och som skulle kunna komma tillbaka till vårt land och utgöra ett hot mot oss här. Och allt det här vill jag säga är saker som man måste göra i ett väldigt nära samarbete. Anders nämnde det också.
antingen det gäller främmande underrättelseverksamhet eller terrorism, så måste vi jobba tillsammans i Sverige. Våra tre organisationer, men också många andra myndigheter, behöver jobba med det. Men vi måste också ha ett internationellt samarbete, därför att de här hoten är sådana som i väldigt liten utsträckning bryr sig om nationsgränser. Därför är ett internationellt samarbete på både underrättelse- och säkerhetsområdet också väldigt viktigt. Jag frågade inrikesministern här tidigare idag huruvida om det var så, om detta samarbete begränsades av legala hinder eller någonting annat. Han sa huvudsakligen så är det en förtroendefråga mellan internationella säkerhetstjänster och internationellt utbyte av information. Är det din bedömning också? Vad gäller det internationella samarbetet så har vi absolut de legala möjligheter vi behöver för att samarbeta. Där är lagstiftningen ingen begränsning. Det handlar väldigt mycket om förtroende. Att andra säkerhetstjänster eller andra instanser och underrättelseinstanser vet om att den information de lämnar från sig kommer hanteras på ett ansvarsfullt sätt. Ja, och naturligtvis att de har ett förtroende för att den information de får av oss är korrekt och bra information. Dag Hartelius, du är generaldirektör för FRA. Och vi hörde ju både Anders och Gunnar här tala om det här samarbetet mellan er tre myndigheter. Mellan. Vad är det ni gör specifikt och vad är det ni kan bidra med? Och vad är det för hot du ser? Ja, för det första har vi ju pratat här under konferensen ganska mycket de första två dagarna om den förändrade verkligheten i i Sveriges närområde, de militära förändringarna. Och där har ju vi en roll, inte minst genom att följa flygplans- och fartygsrörelser. Så att de bedömningar, de slutsatser som försvarsministern och ÖB drar när det gäller de här förändringarna bygger delvis på de underrättelser som vi har lämnat. Vi spanar, vi kan ju följa då fartyg genom att de avger och flygplan genom att man avgör signaler i samband med kommunikation eller radar. Ett annat område, nu går jag förbi kontraterrorsidan för den har nämnts redan av både Anders och Gunnar. Men ett annat område som inte har talat så mycket om under den här konferensen men som fortfarande är, eller har blivit väldigt aktuellt. Det är inte som det som Gunnar säger, inte ett helt nytt hot, men ett hot som har kommit att bli allt allvarligare, och det är hela cyberhoten, IT-attackerna, cyberattackerna, där vi också många myndigheter som samverkar. Det är en förutsättning för att man ska kunna hantera detta. Det är vi tre myndigheter som står här, MUST, Säpo och FRA, men också MSB spelar en väldigt viktig roll när det gäller det samlade arbetet. Det vi kan göra, det är att vi kan signalspana mot de mest kvalificerade angriparna. Vi kan titta globalt hur de agerar, vilken infrastruktur de har, hur de bygger upp sina angreppsmetoder, vilka mål de spanar mot och på det sättet också få en bild av hur de här agerar. Kan vi inte minst ha nytta av, sen, vi rapporterar ju sen till Säpo och MUST om detta. Men vi kan också ha nytta av att se, när vi ser hur till exempel den skadliga koden, den som kallar virus, som de kan försöka placera in. Eller vilka mål de försöker attackera. Det kan vara politiska mål eller försvarsindustri eller forskning och utveckling. Så kan vi också använda vår andra uppgift som vi har som FRA, nämligen statens tekniska resurs för informationssäkerhet, att skydda oss bättre. För då vet vi hur hotet ser ut och då kan vi alltså förebygga bättre. Mm. Men även om man kan förebygga och även om man försöker spana så ser vi ju ändå att det förekommer den här typen av attacker. Man kan stänga ner företag, stora företagsövrar, och det har vi sett hur det har skett. Vi har också sett hur till exempel Ryssland i tidigare skeden har använt för att slå ut kommunikationssystem och slå ut andra viktiga informationssystem i länder. Hur säkert kan vi bygga den här typen av skyddsmyn när det gäller cyberattacker? Vi gör mycket idag, men vi kan också göra betydligt mer. Jag vill bara flagga lite grann för en rapport som är släppt idag av FRA, MSB, Polisen och Försvarsmakten. Trendrapport när det gäller informationssäkerhet 2015 och som belyser ganska många av de här hoten. Vi fick också en ganska bra lägesbild av hur det ser ut inom statlig förvaltning när Riksrevisionen presenterade sin rapport i höstas av regeringens styrning av den civila statsförvaltningen. Där får man också en lägesbild hur det ser ut i den statliga förvaltningen. Och det går att göra mer. Det går att göra en hel del när det gäller att bygga in informationssäkerhetstänkande
tidigt i processerna. Och det gäller både statlig och privat verksamhet. Att när man ska skaffa ett nytt IT-system, att man inte enbart tänker på effektivitet och kostnadseffektivitet, utan du tänker också hur ska vi klara säkerhetsutmaningarna i hela processen. Där finns mycket att göra. Man kan se över sina avtal, upphandling och framförallt inte outsourca allting så att man förlorar förmågan, kompetensen att ställa krav. Så det är ganska mycket man kan göra. Tänkte, vi hade ju en liten krisövning här, ett krisscenario där vi diskuterade och där bland annat man slog ut elnäten, och vi hade ju Svenska kraftnätschef Mikael Odenberg här och stod och såg rätt nöjd ut eftersom det här var i Uppsala. Men då simulerar vi ju att en cyberattack skulle kunna sluta hela Svenska kraftnäts verksamhet. Då blir jag ju lite mer blek om nosen. Är detta något som skulle kunna hända, eller har vi tillräckliga försvarsvallar mot en sån massiv attack, skulle du säga? Ja, alltså man kan ju se olika typer av attacker, och jag jobbade själv i Estland 2007 när vi såg den typen av inte så kvalificerade attacker, men ändå på bred front, hur det kan ställa till störningar och skada i samhället. Och det är klart, det finns resurser och förmågor som man kanske aldrig kan garantera 100% att man kan klara allt. Men det är mycket man kan ändå göra bättre. Och Mikael Odenberg nämnde ju i sitt anförande att han hade beställt, Svenska Kraftnät hade beställt en sån här penetrationstest, en sårbarhetstest, som är en av de saker som vi gör för statliga myndigheter och statliga företag, för att se vad finns de där luckorna. Man kan alltid, och det måste man göra regelbundet, för att hoten förändras, de skadliga koderna eller virusen förändras, speciellt från de vassaste aktörerna. Men den där 101 eller 110-procentiga garantin, den tror jag inte vi kan få. Den existerar inte. Anders Thornberg, jag måste ju säga att du är en synligen ovanlig generaldirektör. För när jag stod och frågade dig här nyss om du hade de resurser du behövde, så brukar man normalt höra att nej, vi behöver mycket mer pengar och mer. Och så. Men du sa du inte. Du sa att du hade de pengar och resurser du behöver. Men då undrar jag så här. Har ni, och det gäller ju Gunnar och det gäller Dag också, bedömer ni att mot den omvärldsbild som vi har idag, de hot som vi kan identifiera, bedömer ni att ni har de legala befogenheterna som ni behöver för att kunna uträtta ett effektivt arbete? Vad säger du om det, Anders? Jag vill bara säga först, vi har inte lämnat in våra budgetsanspråk för 2016 och framåt, de kommer senare. Jag är så van vid att generaldirektör står här, jag ska mer pengar. Så det. Vi har väldigt bra, på mitt område har vi väldigt bra legala möjligheter, men det finns luckor att täppa till, så vi välkomnar det utredningsarbete som ska ske nu med resande. Och det finns många aktiviteter på det området som pågår i många länder nu. Det är också viktigt att se vad som händer i andra länder. Det finns exempel där man lyckas med lagstiftning, där man också misslyckas. Så det är viktigt när man gör ett lagstiftningsarbete att det är inte fel, även om man har bråttom ibland, så det är inte fel att man tar sig några månader och tänker igenom. För att en gammal helig svensk byråkratisk utredning, när man vrider och vänder på alla argument så det inte blir kontraproduktivt, det måste man göra. All expertis måste till, men det behövs mer saker. Det finns ingen universallösning eller någon lagstiftning som kan lösa allting, men alla bäckar små som bidrar gör att vi kan få en bättre situation. Så tar det lite lugnt där, Anders, när det gäller lagstiftningen som kommer här nu. Så tips om SEP-chefen. Vad säger du, Gunnar, och vad säger Dag? På resursområdet kan jag väl först säga att när Försvarsmakten nu den 16 december lämnade in sitt underlag till regeringen med förslag inför det kommande inriktningsbeslutet, så föreslog Försvarsmakten en viss ökning av Musts anslagspost, och det är jag naturligtvis väldigt nöjd över. På lagstiftningsområdet så tycker jag att ja, vi har den lagstiftning som behövs för att vi ska kunna genomföra vår verksamhet. Sen har vi alla tre olika lagstiftningar att arbeta med, och det är delvis olika lagstiftning på underrättelse- och säkerhetsområdet. Det kräver väldigt mycket kunskap och väldigt mycket eftertanke, både internt och i samarbetet, för att kunna hantera den här lagstiftningen. Det tycker jag att vi kan göra bra. Sen innebär ju inte detta att lagstiftningen nödvändigtvis inte behöver ändras någon gång. Framförallt tycker jag man måste vara uppmärksam på hur hoten förändras, inte minst på hur cyberarenan kan leda till att vi behöver ha andra typer av regelverk, så att inte vi låser oss själva i våra möjligheter att bekämpa hoten så som de faktiskt ser ut. Men för dagen så tycker jag att vi har de möjligheter vi behöver. Dag? Ja, samma sak här. Och vi har för vår del, som precis som Gunnar nämnde, vi arbetar lite grann utifrån olika lagar och regelverk.
Men för det, vi har, tycker jag, en väldigt robust och bra lagstiftning som vi arbetar utifrån. Det jag särskilt skulle vilja understryka, naturligtvis är det så att resurser är alltid välkomna och ökar uppgifterna, så behöver man kanske mer. Men framför allt det vi kan göra ytterligare när det gäller samverkan mellan myndigheter. Där kan man, att det handlar, dels kan, är det ju ett sätt att effektivisera och att frigöra, kompensera för vissa resurstillskott, men framförallt kan man få synergier. Vi kan jobba, vi kan åstadkomma bättre resultat för det svenska samhället, inte minst när det gäller, både när det gäller säkerhet och när det gäller förvarning. Och det vi jobbar tillsammans på, till exempel när det gäller informationssäkerhet och med de ambitioner som jag vet också att inrikesministern har på det området, så tror jag att vi kommer att kunna åstadkomma ännu mycket mer. Och det är kanske den enskilt viktigaste faktorn ur mitt perspektiv. Vi jobbar, vi tre myndigheter, men också det vi från FRAs sida gör tillsammans med MSB, tillsammans med övriga delar av Försvarsmakten när det gäller yt- och luftläge. Det går att göra betydligt mer. Vi behöver inte nödvändigtvis ny lagstiftning för detta, utan bara en klar ambition och en prestigelöshet. Mm. När den här typen av terrordåd inträffar så finns ju alltid en oro att man i kraften och viljan att bekämpa nya sådana här dåd tillåts medel eller acceptera medel som man inte skulle acceptera i andra sammanhang. Vi hörde Stefan Lindberg bland annat varna lite grann för det, att vi måste se upp. Nu låter det inte som om ni begär några nya starkare resurser eller några mer tvångsåtgärder eller så. Men hur ska man se den här diskussionen? Hur ska man säkra? För det är klart att det finns en upprördhet. Medborgare som vill ha trygghet, vill kunna leva säkert, men också individer som måste få rätt till sin integritet. Hur klarar man den diskussionen, den balanspunkten? Hur pratar ni sinsemellan om de här frågorna? För jag vet att de är levande på era myndigheter. Man måste ju prata om det hela tiden, men sen så är det lite självreglerande tycker jag också. Man märker på den svenska debatten här, man har varit med några år i den här branschen, så vet man att när det här sker, det här fruktansvärda attentatet, så är det väldigt mycket upprördhet och det ropas på resurser. Sen går det bara 3, 4, 5 dagar, så kommer man på att vi har integriteten också, den här vågskålen, hur ska vi ha det? Och man måste föra den diskussionen hela tiden. Man måste ha det. Jag skulle inte vilja leva i ett land där vi bestämde vilken lagstiftning vi skulle ha, utan det tycker jag att riksdagen ska göra, de folkvalda. Och därför kan det vara klokt ibland att kunna ta det där steget tillbaka och som en god byråkrat fundera och vända och vrida på gånger till. Vad säger Dag? Vad säger Gunnar? För oss också har ju lagstiftningen på integritetsområdet är ju oerhört viktig för förtroendet för oss som myndighet, för den verksamhet vi bedriver. Vi ägnar oss åt att följa utveckling i omvärlden för att då öka säkerheten i Sverige. Integriteten och förtroendet för detta arbete är en grundbult både för demokratin men också för förtroendet för oss och myndigheterna. Så att det är väldigt viktigt att hålla denna diskussion levande och inte tro att vi skulle kunna göra ett bättre jobb om vi fick andra befogenheter. Tvärtom, utan vi ska hålla på detta strikt och vi har en väldigt levande diskussion internt också, för att detta är grundbulten för förtroendet för oss. Jag också till det som mina kollegor har sagt, förutom att jag håller med om det, att vi är ju alla tre också föremål för tillsyn av olika slag av oberoende tillsynsmyndigheter, vilket jag tycker är en väldigt viktig förutsättning för förtroendet. Alldeles oberoende av hur lagstiftningen ser ut, så är det också viktigt att det finns en tillsyn av att den lagstiftningen följs och respekteras. Och det tycker jag verkligen är någonting som vi ska vara väldigt stolta över, att det fungerar så bra i Sverige. Mm. Vi har ju talat då en del av nya och gamla hot. En del av de nya hoten är ju, som ni konstaterar, inte alls det särskilt nya. Vi har den våldsbejakande extremismen. Människor som kommer tillbaka och som kanske vill ont att hantera. Vi har underrättelseverksamheten, spionage, helt enkelt. Försöker stjäla tekniskt kunnande, företagshemligheter, men också påverka politik. Vi har risker för cyberattacker, försök att infiltrera, komma över information och annat. Och vi har ju talat här under konferensen mycket vad civilsamhället och också vad människor och andra behöver göra. Att det här är faktiskt att försvara vårt samhälle, försvara våra demokratiska värderingar och det öppna samhälle som vi är stolta över vi lever i. Är en uppgift inte bara för myndighet utan en uppgift för oss alla. Så jag tänkte fråga, vad skulle ni säga till publiken här och faktiskt till den tv-publik som också följer oss, att de
bör göra och kan bidra med? Om du börjar, Anders, vad skulle du säga då? Man kan inte skydda allt och man kan inte hitta alla gärningsmän som är beredda att göra någonting. Så att det är så oerhört viktigt, både när det gäller information och individ, att man måste skydda det som är mest skyddsvärt. Man måste identifiera vad som är mest skyddsvärt och sen satsa på ett ordentligt skydd. Och då tänker jag kanske framförallt på IT-attacker. Och sen är det oerhört viktigt att man berättar för våra myndigheter att det pågår illegal verksamhet eller säkerhetshotande verksamhet. För det som inte vi vet, det kan ju inte vi agera mot. Om inte vi får veta att det finns, det är därför vi står här också, tror jag, för vi vill tala om att det pågår obehaglig verksamhet som vi försöker beiva. Och får vi mer information så kan vi göra ett bättre jobb. Som folk faktiskt bör vara uppmärksamma på. Ja. Mm. Vad säger Gunnar Karlsson för MUST? Säkerhet är väldigt mycket en fråga om kunskap och attityd. Och även om man kan bygga säkerhet uppifrån och måste jobba uppifrån med det, så måste också säkerhet i organisationer och i samhället byggas nerifrån genom att alla känner till vilka risker man lever med, känner till vilka hot som finns och är medveten om att var och en har ett ansvar att möta de hot som man själv står inför. Och det är klart att väldigt mycket av det idag handlar om cyberområdet, men jag tycker att samma princip gäller på andra områden också. Mm. Och Dag Hartelius, vad skulle du säga? Vad skulle du uppmana vår eminenta publik här till? Ja, egentligen skulle jag upprepa vad Anders och Gunnar har sagt. Och det viktigaste, den viktiga nyckelorden där, det handlar om medvetenhet och information. Man behöver kunskap, man behöver medvetenhet, man måste tänka på de risker och hot som finns, och för det behöver man kunskap. Och man måste ha det med i planeringen från början, till exempel när det är IT-system, men också andra aspekter. Så att, precis som Anders sa, det är därför vi står här och berättar, det är därför vi syns mer och mer i diskussionerna, för att bidra till den kunskapen och den medvetenheten. Mm. Ni har, om jag får avsluta med att säga, ni har ju företrätt egentligen tre stycken ganska hemliga, historiskt hemliga myndigheter, och nu träder ni fram och ni berättar, kommer ni delta mer i den offentliga diskussionen framöver? Vi var ju i Almedalen tillsammans förra året. Vi kommer säkert att vara där i år också. Men det kan vi inte avslöja ännu. Så. Och det där var väl ett sant uttalande av en riktig Säpo-chef. Jag tror jag låter det bli sista ordet. Tack så mycket, Anders Thorngren. Tack så mycket, Gunnar Karlsson. Tack så mycket, Dag Hartelius. Ja, mina vänner. Och därmed är det officiella programmet nästan slut. Vi har haft tre intensiva dagar ihop. Jag hoppas att ni har fått mycket att tänka på, att ni har fått mycket att inspireras av och inte allt för mycket att oroas eller nedslås av. Eller vad säger du, Göran Arius? Ja, mina damer och herrar, då börjar det lida mot sitt slut med den här delen, den här rikskonferensen 2015. Tre dagar som jag tycker har gått väldigt fort. Vi började med att titta på om den säkerhetspolitiska kartan har ritats om. Och där blir man väl lite ledsen kanske när man kan konstatera att på många olika sätt så är vi idag i en mer osäker värld än vad vi var kanske bara för ett år sedan. Vi kan titta på Ryssland, vi kan titta på terrorism, vi kan också titta på epidemier och pandemier som är ett stort hot. Dag två, igår, så pratade vi om försvarspolitiska realiteter. Och det jag tar med mig därifrån är att jag tyckte väl att det nu i år fanns ett större... Jag tyckte nästan de flesta verkade vara överens om att det finns ett glapp mellan resurserna och uppgifterna. Det tyckte jag blev väldigt tydligt den här gången. Och idag har vi pratat om vår säkerhet. Vems ansvar är det egentligen? Och där tar jag väl med mig någonting som har poängterats hela dagen idag, att vi är väl alla i någon mening ansvariga för vår säkerhet. Jag tycker att det här har varit en spännande konferens. Jag är själv ganska fylld av intryck. Nu behöver man smälta det här. Men innan vi avslutar så är det några som man naturligtvis särskilt gärna vill tacka. För en sån här konferens, den sköter sig ju inte själv. Och jag tänkte börja med att vända, men nu vet jag inte om det är någon här som representerar hotellet. Men jag skulle ändå vilja säga ett varmt tack till er som har ordnat allt det praktiska här runt oss och fått det att fungera. Jag kommer återkomma till hotellets personal här så småningom under middagen också. Men där har vi Tommy och där har vi Hasse också. En varm applåd. Jag tror att vi alla är överens om att vi har blivit mycket väl omhändertagna under de här dagarna och även under nätterna.
Sen skulle jag vilja vända mig till Lena, generalsekreteraren för Folk och Försvar. Det är du och ditt gäng som har hållit på och planerat det här ett helt år nu. Jag vet att ni börjar planerandet för nästa års rikskonferens på vägen hem härifrån. Och särskilt vill jag nämna Lisa som ju är projektledare för rikskonferensen. Det är ett jättetufft jobb, det kan jag lova er. Sen skulle jag vilja vända mig till er som har deltagit här uppe på scenen. Som har delgivit era kloka tankar, era synpunkter och på ett väldigt bra sätt fört ut det till oss i publiken. Sen vill jag också vända mig till journalisterna som hjälper oss att föra de här viktiga frågorna ut till den breda allmänheten som inte har möjlighet att vara här. Det sker ju både via tv och det sker ju naturligtvis via tidningar och andra sätt i dagens läge. Sen vill jag vända mig till er allihopa som är här. Som förutan er så vore det ju ingen rikskonferens. Så jag är väldigt glad att se. Och vi är faktiskt, som jag väl var inne på i middagstalet häromdagen, fler än någonsin på den här konferensen i år. Och sist och slutligen så vill jag vända mig till Pernilla. Tack Pernilla för att du har lett oss igenom den här konferensen på ett så föredömligt sätt. Så jag tycker vi ger Pernilla en varm applåd. Tack så mycket. Med de orden hörni så får jag väl förklara 2015 års rikskonferens för avslutad. I vart fall den här mera formella delen. I övrigt så är vi väl alla väl mötta i baren klockan 19.30 för ett glas och sen middag klockan 20. Och den kommer då också eftermiddagen kommer att bli dans ikväll. Tack ska ni ha. Ha en trevlig kväll.